Erik Dahlin tillbaka i IFK Göteborg efter 3 år. Hur är känslan? Väldigt bra. Väldigt roligt att vara igång igen. Haft en skön semester med träffa familj och vänner, så det har varit väldigt bra. Du, det är 10 år sedan du kom till IFK Göteborg första gången. Vad är ditt starkaste minne från det året? Första året jag var med i A-truppen så tog vi SM-guld. Det var självklart ett väldigt, väldigt stort minne, så det håller jag väldigt högt, absolut. Du, vad är det bästa med försäsongsträning? Man får ta ut sig rätt som är. Vad är det sämsta? Det finns inget dåligt med det här yrket. Du, är tidigare klubbar du har varit, har det varit lika mycket folk på träningarna? Nej, det har det absolut inte varit. Men så ska det ju vara. Alltså, IFK Göteborg är en väldigt familjär och folkkär klubb, så det är väldigt kul när det är mycket folk att kolla på träningar så här och på våra matcher självklart. Så det är väldigt roligt. Och nya snygga träningskläder, vad säger du om Kappas kollektion? Väldigt bra, de är väldigt sköna. Sen nu är första dagen vi har dem, så det är perfekta kläder.